Korpen by Edgar Allan Poe. Translated by Viktor Rydberg. Trött en natt jag satt och drömde vid en gammal bok, där glömde bakom seklers förlåt gömde tankar hägrade förbi. Knappt jag börjat slumra förrän något knackade på dörren. Något pickade på dörren, tick-tick det göd där i. Upp jag blickade och sade, väckt ut ur mitt drömmeri: Nå, stig in, vem söker ni? Aldrig går det ur mitt minne, årets sista natt var inne. I mitt rum som i mitt sinne skred skuggors tåg förbi. Längtande till morgonstunden höll jag mig vid boken bunden. Ack, men djupt i hjärtegrunden, ack som alltid göd där i, hennes namn som här förklungit, Leonor, det klingar i änglasfärers harmoni. Lampan fladdrande beskiner sidenböljande gardiner. Hör, det prasslar, hör, det viner i det tunga draperi. Och vad annat för mig hände, aldrig sådan skräck jag kände, aldrig hemskare sig tände flamman i min fantasi. Och jag viskade, icke hörbart, blott att vara skräcken fri: Stig då in, vem söker ni? Dock min häpnad snart sig lade, lugn jag återvunnit hade, då jag gick till dörren och sade, ack, förlåt mitt bryderi. Över nyss i slummer brakta sinnen smög så sakta, sakta, eder knackning knappt att akta, knappt att uppmärksammad bli. Ut jag såg i första gången, men vad såg jag väl där i? Endast skuggors feri. Ut min blick i mörkret irrar, in i nattens djup han stirrar, och en dröm min själ förvirrar med onämnelig magi. Ej den djupa tystnad störes, ej en bild för ögat föres. Leonor, det viska höres, o vad smärta göd där i. Vilka är det som växlar detta kvävda hjärteskri? Jag och eko, endast vi. Dörren knappt jag stänga hinner, knappt min bok jag återfinner, och det knackar, pulsen brinner. Är det trolleri? Hastigt rinner mig i hågen, det är på fönsterbågen. Still i tankar, i som frågen, vad av detta månde bli. Still mitt hjärta, tills jag funnit att det mystiska här i var en vind som flög förbi. Ha, då fönstret upp jag kastar, in en korp i rummet hastar. Ståtlig fågel, mystisk uppsyn, sekler skönjas ju däri. Ingen hälsning han mig bringar, då han strax på svarta vingar upp på dörrens karm sig svingar och slår ned så trygg och fri på en pallasbyst och karmen, fullt så hemmastad och fri som i skogens sceneri. Vad, jag tror att hans besatta uppsyn lockar mig att skratta. Visdomsdryg syns han sig skatta. Läk då min melankoli. Sändebud från nattens länder, dit du kanske återvänder. Gamle korp från stygens stränder, säg då du min gäst vill bli. Säg ditt namn i underjorden, säg hur nämnes du däri. Korpen svarade, förbi. Underligt jag fann det vara, att en fågel så kan svara, fast hans svar var ett ord bara, och med föga mening i. Ty bland alla människosöner, vem har rönt vad här jag röner, att en kolsvart fågel kröner dörrens karm så trygg och fri, sitter på en bild av Pallas, som i skogen, trygg och fri, kallande sig själv förbi. Korpen, som alltjämt vill tjäna till en hjälmkam åt Athena, sade detta ord alena, då han tömt sin själ däri. Ej den djupa tystnad stör han, ingen enda fjäder rör han. Hopp och vänner flugit från mig, snart väl skiljas även vi. Så jag sade, när är stunden
då vi skiljas även vi. Korpen sade då, förbi. Att en fågel så kan svara hör ju till det underbara. Dock, han säger ett ord bara, som man kanske övats i av en skald, vars hårda öde för när han lades till det döde ville att hans strängar göde till det enda ord förbi, att hans sång den brustna göde i det enda hjärteskri, förbi, förbi. Mitt för dörr och korp jag rycker soffan fram, ty som jag tycker bör han lyss till mina nycker mildra min melankoli. Och på soffans sammet sänker jag mig ned och eftertänker vad i fågens ögon blänker, vad det är för trolleri i hans dystra Hades skepnad, vad det är för mening i detta hesa rop förbi. Så jag länge överväger, ej ett enda ord jag säger. Korpen stirrar, han äger i sin blick en hemsk magi. Tankfull lutar jag mitt sjuka huvud mot det sammetsmjuka hyende vars purpur lampan sprider skiftningar uti. Ack, den tid då hennes huvud lutade i svärmeri mot dess purpur är förbi. Igenom rummet simma ambra skyar som en dimma. Lyss, jag tycker mig förnimma änglars tysta steg däri. Fören i från Gud en hälsning, kommen i med hopp och frälsning. Frälsning ack från hennes minne som min ande fängslats i. Är ögonblicket inne då min själ kan vara fri. Korpen ropade förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, slungad hit av människohatan eller stormens raseri. Säg min arma själ som lider, som besegrad ännu strider, i vars spår förtvivlan skrider. Säg vad änden månde bli. Finns i Gilead ännu balsam, finns ett hopp att vara fri. Korpen svarade förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, säg du bud från människohatan, vid en Gud vi leva i. Väntar ingenstädes freden, förer ej den tunga leden till en fjärran saligt Eden, där jag åter slutes i hennes famn, vars namn nu klingar djupt i himmelsk harmoni. Korpen svarade förbi. Bort från mig, demoners like, till ditt dystra avgrundsrike, hän i storm och natt du vike. Höj du där ditt hesa skri, lämna ej ett dun till minne av de ord som kvalt mitt sinne. Är ej ögonblicket inne att du lämnar dörren fri, fritt mitt hjärta som du borrat djupt din rovdjursnäbb uti. Korpen svarade förbi. Vingen ej han röra gitter, kvar sen åratal han sitter, och hans drömblicks hemska glitter stirrar jämt med häxeri. Skimrar lampan, skiner månen in på mig och Hadessonen. Ser jag honom, korpdemonen, skugga golv och draperi. Den svarta, svarta skuggan dväljes jämt min själ in i, suckande förbi, förbi.